Hej och välkomna till Biostocks TV-studio. Idag har vi med oss Biovica och VD Anders Rylander. Välkommen hit till studion. Tack, Anders. Linus. Tack. Skulle du vilja börja med att berätta lite kort om Biovica och vad ni gör för någonting? Mm. Biovica är aktiva inom cancermonitorering, då, att säkerställa att patienten får bästa möjliga behandling. Och sättet vi gör det är att vi tar med hjälp av vår produkt Divitum, testar löpande under behandlingen och på ett snabbt sätt kan ge besked om behandlingen är verksam eller inte, kortfattat då. Och vårt fokusområde är spridd bröstcancer där vi har omfattande resultat som visar på värdet av testet och även ett FDA-godkännande. Men potentialen är ju bredare då, eftersom celldelning som vi mäter är ju så som all cancer växer då, genom okontrollerad celldelning. Så potentialen är ju mycket större än så, kunna bli mer av ett standardtest. Mm. Hur skiljer sig ert test då mot hur man mäter det här på marknaden? Eller på, vad finns tillgängligt idag för patienterna som har? Det finns det framförallt man använder idag för att utvärdera effekterna av insatt behandling för dessa patienter. Det är att man använder bilddiagnostik som ju är ett ypperligt verktyg på många sätt. Men kanske inte det bästa i det här tillämpningen då. Då tar man bilder och mäter storleken på tumörerna och efter ett par månader så utvärderar man igen och så kollar man skillnaden. Medan vi mäter ju tillväxttakten, hur snabbt det växer. Och där visar sig då att vi redan efter 2 veckor kan ge besked om behandlingen är effektiv eller inte. Mm. Och ni är ju nu på väg ut på marknaden. Hur skulle du beskriva utfallet så här långt? Mm. Det är fortfarande tidigt då, men vi har fått en väldigt bra start. Vi fick ett FDA-godkännande under förra året. Och i början av året så lanserade vi på den amerikanska marknaden som också är den största. Där har vi ett eget team som har kommit igång väldigt bra. Vi har kommit in i Medicare, då, det publika betalsystemet inom USA. Ett par milstolpar som ledde fram till att vi kom med i prislistan nu från den 1 januari. Det är väldigt viktigt. Men även på den privata sidan så har vi tecknat avtal med ett 50-tal sjukhus och med 3 stycken privata försäkringsbolag. Så nu håller vi på att starta upp de här kontorna och ska börja få igång. Vi har en försiktig försäljning, men att vi ska skala upp den. Mm. Och flera framstående namn i branschen har anammat ert test. Skulle du kunna berätta lite grann mer om det och vad det betyder för lanseringen? Mm. Alltså grunden när man ska lansera en produkt som det här, det är att man har data som visar på värdet av testet eller av produkten och test i det här fallet. Och där har vi samarbetat med några av de ledande onkologerna inom bröstcancer som tillsammans med dem då, eller de har egentligen gjort studier med hjälp av vår produkt. Sett resultaten, som det är ett 30-tal studier och nu och varav majoriteten inom bröstcancer. Och publicerat resultaten i vetenskapliga sammanhang. Så det är ju grunden för egentligen alla andra kommersiella aktiviteter, inklusive det FDA-godkännande som vi erhöll för ett år sedan. Och för att komma in i Medicare, teckna de här avtalen. Allting bygger på att man kan visa på att vi har studieresultat som visar på värdet av produkten. Mm. Redan idag så säljer ni ju Divitum till läkemedelsbolag. Mm. Kan du berätta om den här delen av er verksamhet? Mm. Det är ytterligare en spin-off då av våra kliniska studier och resultat vi har fått. Att läkemedelsbolag, särskilt de som utvecklar riktade behandlingar där vår produkt passar väldigt bra för att utvärdera effekten av dem, har fått upp ögonen för bolaget och för produkten. Så nu har vi 19 sådana pågående projekt där vi stödjer dem när de tar fram nya läkemedel inom cancerområdet. Och på samma sätt så använder de för att se att de har effekt patienterna av den pågående behandlingen och får information om det som är viktigt för dem redan i den kliniska fasen då, innan det kommer ut. Till exempel för att få en högre precision, för att använda rätt dos och så vidare. Då, så att, mm. Och ni kommer nu ta in 120 miljoner kronor. Mm. För det första tänkte jag fråga dig, Anders, jag har noterat att du är största ägare i bolaget. Kommer du teckna din del? Ja, jag kommer ta 10 miljoner i den här. Jag ser väldigt positivt på framtiden, så jag är med. Mm. Pengarna, vad ska ni använda dem till? Det är ju för att fortsätta det vi har redan börjat nu då. Att teckna fler avtal, få igång försäljning på de avtal vi har tecknat och ta oss till att bli kassaflödespositiva. Vilket vi räknar med ska ske då i mitten av 2025.
och att vi då har en försäljning på 50 miljoner per kvartal. Så det är nästa milstolpe och den här kapitalanskaffningen, syftet är att ta oss dit. Vi får önska lycka till med det, Anders, och tack så mycket för att du kom hit. Tack så mycket, Linus.